Nu har V-remsan stängt av. Och nu är det telegrafisten Lars Kolland som har sändningen i sin hand. Så om ni tittar i den riktningen så kan ni nu se det som Lars nycklar med sin telegraferingsnyckel. Och han börjar nu med att berätta att på grund av pågående underhållsarbete så är sändaren inte kopplad till antennen den här gången. Men det hindrar inte att man håller maskinen igång. Nu signerar telegrafisten av genom att sända anropssignalen som avslutning på meddelandet. Och därmed har tiden kommit för att stänga av Alexandersson-sändaren. Och det görs nu i omvänd ordning. Magnetiseringsströmmen slogs ifrån. Huvudmotorn slås ifrån. Reglersystemet kopplas ifrån.